Vi fortsätter att kolla på logaritmer. Hur mycket är log 1000? Är frågan nu. Och då kanske man kommer ihåg förra genomgången och då vet man det. Och annars får vi fundera på hur kan man komma fram till vad det är då? Ja, man kan tänka definitionen här. Att y är lika med 10 på höjd till x. Det betyder att x är lika med log y. Så det vill säga vi har det här nu. Vi har log 1000. Vi ska ta reda på. Det innebär att 10 upphöjt till det där ska bli 1000. 10 upphöjt till någonting ska bli 1000. Okej. 10 upphöjt till 3 är ju 1000. Alltså blir x lika med 3. Så då har vi använt definitionen. Och den här definitionen är jättebra att ha kvar. Så det där betyder att det där blir 3. Okej. Log 100 då. Hur mycket blir det? Lika med log. Som ni ser skriver jag log ibland och lg ibland. Och det är medvetet för att det står lite olika på olika ställen. X är lika med log 100. Ja, det betyder att 10 upphöjt till någonting ska bli 100. Okej, 10 upphöjt till 2 är 100. Ja, då blir det där 2. Hur mycket är log 10 då? X är lika med log 10. Och det innebär att något 10 upphöjt till någonting ska bli 10. Ja, men det måste ju vara 1. Nu börjar vi se ett mönster här, va? Att log 1000 blir 3, log 100 blir 2, log 10 blir 1. Det vill säga minska nollorna här. Om vi skriver log 1, vad borde det bli då? Ja, då borde det bli 0, va? Om vi kommer fram till det. Vad innebär det då? 10 upphöjt till någonting ska bli 1. Ja, allting upphöjt till 0 blir ju 1. Så därför blir det där 0. Ska vi fortsätta på det här? Då blir det ju log 0,1 som blir minus 1. Log 0,01 är minus 2 och så vidare. Så de här är bra att känna till. Så när det är en etta och nollor åt något håll ändrar före eller efter, då kan man fixa det i huvudet utan att behöva räkna fram det. De kan vi kunna ändå. Okej. Vi ska lösa lite saker. Vi kollar på en sak till först förresten. Därför att det vi kan göra, om man inte vill göra den här vägen så kan man tänka så här också. Vi kan börja med att vi ska komma fram till vad log 1000 är igen. Log 1000 ska vi komma fram till vad det är. Det man kan göra på båda sidor nu. Det är ju faktiskt att ta 10 upphöjt i båda. Därför att det de gör då är att man tar 10 upphöjt till log 1000. Lika med 10 upphöjt till x. Jag har tagit 10 upphöjt till på båda sidor. Och då funkar det så att 10 upphöjt till och log. De har ungefär som upphöjt till 2 roten ur. Det vill säga 10 upphöjt till och log, de tar ut varandra. Så det där blir bara 1000. Lika med 10 upphöjt till x. Och då kan vi komma fram till att ja, men det där blir ju 3. Därför att det är 3 nollor. Så x är lika med 3. Så kan man tänka om man ska lösa ekvationer också. Så okej, lösa ekvationer. Log x är lika med 1. Ja, vad innebär det då? Vi hade att
y lika med 10 upphöjt till x. X är lika med log y. Det var definitionen. Det vill säga log x är lika med 1. Det här är 1 alltså. Som vi använder nu. X. Då betyder att det är samma sak som att nu är det förvirrande när x och y är olika här. Så det är lite knäppt. Men det innebär ju att vi tänker oss den här. Att x är lika med 10. Ska man göra rätt också. Som sagt, väldigt förvirrande med x och y. Det betyder att x är lika med 10 upphöjt i någonting. Så här ska vi tänka. Att för att vi ska lösa det här nu så måste vi ha. Jo, vi börjar så här i alla fall. Jag ändrar mig. Det betyder att x upphöjt i 1. Det vill säga x är lika med 10. Det var via definitionen här. Och om man ska tänka på det där andra sättet med 10 upphöjt i, att jag kan ta, om jag vill få bort log så kan jag ta 10 upphöjt i på båda sidor. Då kan jag ta 10 upphöjt i 1, 10 upphöjt i log x. Därför att då kunde 10 upphöjt i och log ta ut varandra. Så 10 upphöjt i 1 är lika med x. Alltså x lika med 10. Så vilken av de här som helst kan man använda. Och det här är förvirrande. Jag vet det. Ja, vad innebär det då? Log x är lika med 5. Ska vi använda oss av, jag tar den här 10 upphöjt nu. 10 upphöjt i log x är lika med 10 upphöjt i 5. 10 upphöjt i log tar ut varann, så vi får x är lika med 10 upphöjt i 5. Alltså 100 000. Alternativt om man vill ha den andra vägen, den här definitionen, så kunde vi skriva att 5 lika med log x. Det vill säga, då har vi det här. Vi ska göra det där. Det innebär att x är lika med 10 upphöjt i, alltså 100 000. Så vilken variant man använder det bestämmer man själv. Ja, vi krånglar till det lite grann här nu på C och D. Då log x är lika med 4. Nu vi ser här nere. 2 log x är lika med 4. Ja, här är problem. För att vi vill ha log bara, inte 2 log x. Det betyder att vi delar med 2 på båda sidor först. Vi får log x lika med 2. Sen gör vi som vanligt. Vi sätter 10. Vi sätter 10 upphöjt i. 10 upphöjt i turnan, så vi får lika med 100. Så svaren siffran bort först. Och så strular vi till det ännu lite grann mer på det. Log 2x är lika med 12. Ja, vi måste dela med 3. Vi får ta siffror framför. Log 2x är lika med 4. Vi tar 10 upphöjt på våra sidor. Log och 10 upphöjt tar ut varandra, så vi får 2x kvar. 2x är lika med
10.4, det vill säga 10 000. Vi delar med 2 på båda. Så det var lite räknesätt hur man kan räkna med log. Om vi har ekvationen där det står log. Vi kan med.